Tjena, Otto här. Idag tänkte jag prata Tobii. Och Tobii är relevant i mina ögon eftersom jag är investerad i ett bolag som heter SmartEye. Och jag är ju inte bias i mina investeringar, jag är bara ute efter att göra bra avkastning. Så jag är ju lite nyfiken på om Tobii också kan vara ett intressant case eftersom man adresserar samma marknad med liknande teknologi. Och då behöver man ju gräva djupare i Tobii och så göra lite då jämförande analyser med just SmartEye. Så det är syftet här. Ja, men för dig som inte har koll på vem jag är, klicka gärna in på hemsidan. Anmäl dig till nyhetsbrevet så får du alltid det senaste. Och så kan man klicka in på portfölj. Och då ser man de 5 bolag som jag har med mig in i 2026. Bolagen Physitrack, Senzime, SmartEye, Acconeer och Swedencare. Det är så jag börjar året. Och sen kan det utvecklas över tid. Och ni som inte har hängt med heller, jag delger min avkastning på årlig basis. Mitt mål är att jag är ganska intresserad av tillväxtcase och vara tidigt inne i dem. Det betyder väldigt hög risk. Och det betyder också att det finns stor uppsida. Och sen 2018 så har det gått relativt bra. Jag försöker slå index med mångfaktor. Men 2022 när vi hade Rysslands invasion av Ukraina så var jag inte speciellt snabb ur många innehav när vi hade en total omvärdering också av alla småbolag. Så det var ju ett misstag där som jag vill vara tydlig med. Men sen har återhämtningen gått relativt bra. 2023 var ett jättefint år. 2024 är lite med grann ett mellanår och i år ser det också ut att landa väl. Även om det är 2 börsdagar kvar då när jag spelar in det här så ser det väldigt lovande ut. Så, och det beror ju på att jag har en väldigt begränsad portfölj och att jag försöker att vara väldigt påläst i de bolagen och tajma också investeringarna. Så att det är en högintensiv arbete att vara bevaka på det sättet. Sen har jag någonting som jag kallar premium. Och i premium så bevakar jag även andra case. Och det kan vara case där jag är avvaktande eller där jag inte ännu är tillräckligt påläst eller där jag har varit investerad och tagit hem en vinst eller att jag har varit investerad och såg för stor risk. Men fortsätter bevakningen. Och då finns det en rad bolag här. Och den här listan ökar hela tiden. Jag screenar bolag, jag analyserar bolag, jag har en metodik för det. Och just Tobii här har jag lagt till som ett bevakningscase då i premiumtjänsten. Just för att ha en jämförelse med SmartEye. Så att det är så det fungerar. Och premiumtjänsten är en betaltjänst, så jag också vara tydlig med det, att jag gör reklam här för någonting som kostar pengar. Och då har jag ett erbjudande just nu där man får ett helår för 1000 kronor. Vi får helåret 2026, vilket innefattar 4 rapportperioder. Alltså rapporteringen av Q4 25 fram till Q3 2026 för de flesta börsbolag som inte har brutit räkenskapsår. Och då kan man vara med på den resan här, där Tobii bland annat ingår. Så jag tänkte ge en liten teaser kring vad jag har gjort för analys i Tobii och hur den står sig i jämförelsen med SmartEye. Och här är ett exempel på en jämförelse som jag gör. Överst har vi SmartEye där jag följer då hur många design wins man har tagit. Och i nuläget då så har man 368 bilmodeller varav 10 med interior sensing. Och så tittar man på då hur många av de som är i produktion och då har SmartEye rapporterat att man har 105 av de här bilmodellerna i produktion, vilket betyder att 260 kvarstår att gå i produktion. Och sen jämför jag då det med intäkterna kopplat då till Automotive. Och då ingår ju både projektintäkterna för att implementera den här tekniken, men också sen då licensintäkterna som över tid ska vara den stora intäktsbäraren. Och hur det korrelerar. Och då har jag gjort samma bild i Tobii. Och det är ju inte meningen att du ska se precis allt här. Utan eftersom det är till för betalande följare.
Men det är precis som jag delar SmartEye fritt. Min princip är att är jag investerar i ett bolag så delar jag informationen fritt. Om jag inte är investerad, om det är en förstudie eller motsvarande, så tar jag betalt. Och det är helt enkelt, jag tar betalt för min tid, inget annat. Jag har inte ett vinstintresse i den här hobbyverksamheten. Vinsten gör jag på börsen. Men jag vill gärna ta betalt för min tid som jag lägger ner. Och då kan man ju då dra paralleller och dra slutsatser kring hur väl de här båda bolagen taktar, hur mycket marknadsandel de har tagit, hur många designwins de har, med hur många OEM de har och hur mycket intäkter det genererar idag och hur mycket intäkter det förväntas genereras framåt. Så det är en typ av jämförelse. Och när du investerar i Tobii, då investerar du ju inte i en direkt jämförelse med SmartEye. Du behöver ju förstå portföljen och produktmixen i det här bolaget. Och då har man någonting som heter Products and Solutions som står för 53% av försäljningen. Och då pratar jag om Q3 här, senaste rapporten. Du har något som heter Integrations, 43%. Och så har du AutoSense som är direkt jämförbart med Automotive i SmartEye då. Och som står för endast 4% av omsättningen. Än så länge. Men det räcker inte att ta det dit. Därför att när man gräver lite grann i de här siffrorna, framförallt i integrations, så hittar du en diskrepans mellan one-off, alltså IP-rättigheter. Man har en fantastisk IP då i Tobii. Det ska vi inte säga någonting annat än så. Och då får man licensintäkter och royalties kopplat till det. Men de är lite svårt att förutsäga. Man har också haft en bildbehandlingsaffär som har gett en bra boost i den affären, men som inte vi kommer se framåt. Så min poäng är mer att man behöver bryta ut engångshändelser och IP-rättigheter och royalties för att också förstå hur välmående den underliggande affären är. För att också kunna göra framtida prognoser för helheten och bolagets förutsättningar då att leverera lönsam tillväxt. Och det har jag också gjort. Jag har tagit den här nedbrytningen som bolaget presenterar ytterligare ett steg. För att det går att genom den information som delges i rapporterna att förstå då vad som är av engångskaraktär och vad som är återkommande intäkter och hur de här affären trendar. För det räcker ju inte heller att titta på ett enskilt kvartal utan måste se hur är affärstrenden. Är det här en affär som växer lönsamt eller är det delar av affären som kämpar med tillväxten och så vidare. Så det har jag också bottnat då i min analys. Ja, något som mina följare uppskattar väldigt mycket så är det mina bubbeldiagram. Och där lägger jag in rörelseresultatet över tid och sätter det i relation till börsvärdet. Och därmed så har jag lyckats identifiera när vi har ett bolag som är i vad jag kallar hypezonen, det vill säga rörelseresultatet är starkt negativt, värderingen är hög och kassaflödet negativt, vilket gör att det blir hög risk med fallhöjd. Jag kallar det för Gröna Lundtrappan här, om man tar fel fot och då är det viktigt att investera vid rätt tidpunkt och förstå den här dynamiken. Och dessutom lägga in någon typ av framtidsprognos. Och givetvis så har jag använt mina bubbeldiagram även i Tobii-fallet. Och jag har faktiskt räknat på flera alternativa sätt. För dels har jag tittat på rörelseresultat EBIT, jag har tittat på EBITDA. Och jag har även tittat på EBIT och EBITDA om man exkluderar delar av licensaffären som har varit av engångskaraktär. Så jag har gjort flera analyser kring Tobii-läget och omsatt det då till liknande grafik som jag har i övriga bolag. För att se hur det potentiellt skulle kunna se ut framåt och vad det skulle kunna leda till för framtidskurser och så vidare. Ja, nu ger jag aldrig rekommendationer. Det jag gör är att jag analyserar och tydliggör vad det är rapporter och bolaget rapporterar. För att jag tror ju på individens egen förmåga att dra slutsatser. Det som jag kan tycka är svårt för många, det är ju kanske att sätta sig in i rapporter och förstå språket och förstå vad det faktiskt innebär. Att man behöver gräva ganska djupt i många bolag för att göra en bra analys. Och där är väl som jag ser en potential att bidra och hjälpa till. Men det jag gör är att jag lägger ju ingen åsikt i det, utan jag presenterar ju bara det jag hittar. Och det gör jag oavsett om jag är investerad i ett bolag eller inte. Och jag kan också vara en ganska stor kritiker till bolag som jag är investerad i.
Eller så är jag väldigt tydlig med vad jag vill då ska bli bättre och adresserar ofta det till ledning och så vidare. Så att jag försöker vara väldigt neutral. Jag försöker att göra liksom faktabaserade analyser där man ser. Och sen givetvis så försöker jag väl att se om det finns en värdering som kan ge en uppsida, eller om vi har en värdering som är för hög så att det är läge att ta hem vinst. Och då fungerar mina bubbeldiagram och mina framtidskurser också väl, som har skyddat mig från att förlora kapital då jag har lämnat innehav eller sålt vid uppvärdering, för att jag har sett att det är läge att göra så. Så att återigen, jag tycker att börsklimatet, man skulle kunna ha en mycket trevligare och godare ton och basera den på fakta, och sen är det ju bolaget som ska bevisa sig. Det är ju ingenting annat. Det är ju inget fotbollsderby mellan SmartEye och Tobii till exempel, utan det är ju 2 bolag som mycket väl skulle kunna lyckas. Det är väl sällan så att ett företag är ensamt om att lyckas med någonting. Det finns ju alltid konkurrens. Konkurrens är ju jättebra. Så att det min syn på det är att ju mer man läser på, ju djupare man gräver och ju mer man lyfter upp, desto enklare blir det att förstå vad man är investerad i. Så enkelt, så ska det vara. Så det är det jag bidrar med i det här fallet. Och jag är alltså inte investerad i Tobii i dagsläget. Jag är investerad i SmartEye. Det skulle mycket väl kunna förändras över en kvartalsrapport. Och det är därför jag bevakar. Så jag har ingen förutfattad mening, utan jag följer det finansiella och det kommersiella i bolagen, och så tar jag beslut därefter. Ja, så vill du följa bevakningen även av Tobii så får du teckna premium, och nu har jag fram till 11 januari ett kanonerbjudande på det. 1000 kronor för helår. Så häng med på den resan. Tack för att du har lyssnat. Hej!